Som sagt var, hjärtligt välkomna hit. Jag heter Martin Hellgren och jobbar som Head of Growth på Beat. Och idag så ska vi prata Customer Lifetime Value för lönsammare e-handel. Och tillsammans med Pelle Pettersson så ska vi djupdyka i det här spännande området. Och jag tänkte så här, Pelle, du kan väl presentera dig först här och sen så kan väl du kickstarta det här webbinariet. Ja, men shit, vad kul. För det första, stort tack Martin för att ni bjöd in mig. Det ska bli sjukt kul att spendera den här förmiddagen tillsammans med er allihopa. Pelle Pettersson heter jag. Jag har e-handelsbakgrund, startade min första e-handelsbolag när jag var 16. Sen dess har det varit digitalt fokus hela vägen. Suttit som e-handelschef på massa stora retailers, byggt lite egna e-handelsbolag och sen 2 år tillbaka så sitter jag som ansvarig för OmniArch, som är en digital tillväxtbyrå, brukar jag kalla den. Hjälper kunder med att bygga digital tillväxt med mindre. Och jobbar idag med kanske 40-50 utav Sveriges mest framgångsrika e-handlare. Så det är kort om mig. Jag tänker vi kan kicka igång och snacka lite customer lifetime value kanske. Och egentligen, när vi tittar på den delen, bara för att sätta ramen kring dagens session, så kommer vi prata lite kring just CLV, hur man kan jobba med det, vad man kan titta på. Vi kommer också prata hur man faktiskt kan använda det i praktiken för att göra det mer lönsamt. Men bara för att sätta ramen kring dagens session så pratar vi mycket om egentligen hur man bygger upp ett CLV. Och för mig så handlar det väldigt mycket om att man tittar på dels antal kunder, vilket är superviktigt, det vill säga hur stor är basen som vi har att jobba utifrån. Och sen egentligen vad för typ av värdeskapande aktivitet kan vi göra för den kundbasen. Och det kan vara allt ifrån ordervärde, frekvens, lojalitet eller en jätteviktig del som många inte tar med i sitt CLV-beräkning, det vill säga word of mouth mer eller mindre. Och vi har ju jättemånga bra exempel på några som gör det här fantastiskt bra. Och ett liksom väldigt tydligt exempel som jag tror alla är medvetna om och som jag tror att alla har stött på någon gång under sin karriär inom det digitala, det är ju Amazon och hur de aktivt jobbar med att skapa CLV-värden. Och Amazon är väl kanske en av de absolut bästa exemplen på hur man kan till exempel öka frekvensen genom Amazon Prime. Man kan öka ordervärdet genom att ha otroligt bra produktrekommendationer. Och man kan också jobba med lojalitet även där genom tjänster som Amazon Prime och liknande. Andra bra exempel är ju bolag som har kommit väldigt långt i sin kundklubbsresa eller egentligen lojalitetsprogram. Och där finns det jättemånga bra exempel också. Men det är liksom grunden och det är lite utifrån den delen vi kommer prata under hela sessionen. Bara för att sätta ramen. Har du någonting, Martin, du skulle vilja tillägga kring hur vi tänker kring CLV i ett första skede? Jag tänkte bara i det här läget säga också att vi har en chatt såklart och ställ gärna frågor och funderingar under eventet. Ni funderar säkert på en hel del grejer runt CLV så kommer jag och Pelle adressera de frågorna här i slutet på webbinariet. Men jag tycker att det är bara en tydlig start här vad vi pratar om och sen så kommer vi djupdyka mycket mer i de här delarna under webbinariets gång här. Och Martin, jag vet att frågan har dykt upp redan nu innan. Kommer webbinariet spelas in och kan man ta del av det efter på något sätt? Ja, det kommer det göra. Det spelas in och alla som har signat upp sig kommer få ett mail med länk till webbinariet. Jättebra. Ja, men passa på att ställa lite frågor ifall det är några funderingar eller ja, vad som helst egentligen. Lite tråkigt att vi inte kan se varandra, Martin. Men det får vi klara oss utan. Jag hoppas att vi ser hyfsat normala ut när vi presenterar det i alla fall. Ja, det viktiga är att våra gäster ser oss. Exakt, jag håller helt med. När man vet ramen av dagens session så vill jag också lyfta hur viktigt det är att titta på CLV ur ett organisationsperspektiv. Och det här är bara för att sätta hur man faktiskt kan jobba med det här i praktiken. Och vi tittar väldigt mycket på egentligen hävstången mellan 2 olika delar. Vi har kortsiktiga cashflow-delen som kanske inte är lika strategisk och lika egentligen långsiktig.
när det kommer till hur vi bringar omsättning som den långsiktiga tillväxt- och lönsamhetsdelen. Och anledningen att jag vill prata om det här när det kommer till CLV är att väldigt många bolag idag tittar på den kortsiktiga cashflow-lösningen. Och för att förtydliga vad det kan handla om, till exempel så är det att man jobbar med rabatt. Man tittar på helgerbjudanden. Det är jätteofta, jag tycker man ser nu nästan varje helg typ något typ av bolag som kör sina kundklubbsdagar över helgen eller liknande. Och det är väldigt tydligt fokus på hur man kortsiktigt bygger ett cashflow. När man har en sån strategi som kan vara jättebra för att tömma lager och bygga omsättning mer eller mindre, så har man oftast inte lika lång fokus på den långsiktiga tillväxten där det handlar om att bygga faktiska CLV-värden. Vi kommer komma in lite på det senare. Det är viktigt att ha en långsiktig tillväxt och liksom en CLV-strategi. Det är för att egentligen bygga lojalitet hos sina konsumenter och sina kunder egentligen. För när man tittar på den kortsiktiga cashflowen är det rätt sällan den faktiskt bygger en lojalitet. Den bygger ju engångsköp mer eller mindre. Jag ska inte säga att det alltid är så, men i mångt och mycket så handlar det om det mer eller mindre. Så vi kommer komma in lite senare på egentligen titta på de här strategierna och hur man kan jobba med att bygga det mer långsiktigt och mer lönsamt i form av att öka sin lojalitet. Martin, har du sett på liksom någon typ av organisation där du tycker att det här är extra tydligt eller någonting annat i ett organisationsperspektiv som du har anmärkt egentligen? Ja, jag tror att ur liksom någonstans så måste det nästan genomsyra organisationen. Om man har en organisation som jagar morgondagens försäljning och har ett antal KPI:er som man mest fokuserar på, så är det ju det man blir bra på. Medan man ser, när jag träffat andra bolag som tittar lite mer långsiktigt, och de tenderar att titta på kundnöjdhet, de tenderar på att satsa på att ha en bra kundtjänst, ja, men helt enkelt att få kunden att göra sitt andra köp. Medan jag ser vissa bolag som fokuserar väldigt mycket på det första köpet. Och vi kommer också komma in här senare i webbinariet på hur viktigt det andra köpet är ur ett perspektiv att driva värde från sin kunddatabas. Men jag håller med. Och återigen, det viktiga här är att ha liksom en bra hävstång mellan de här två olika. För jag tycker inte att det ena behöver utesluta det andra. Men ett exempel kan vara att när man tittar på kortsiktig cashflow, så har man egentligen så här akut kampanjplaner som jag kallar det. Och jag vet inte exakt vilka, kan inte säga exakt vilka bolag som jobbar med, men ta typ bara top of mind. Jag såg här nyligen att Intersport körde 30% på hela sortimentet över en helg. Och det kan vara en kortsiktig cashflow-lösning. Jag lovar inte att det är så, men jag kan tänka mig att det var det. Och mer eller mindre, det som det bidrar till, det är ju ett kortsiktigt tillväxt egentligen. Men det, när vi egentligen, när vi djupdyker i det, så kanske det innebär också att man drar kunder som faktiskt inte blir lojala till Intersport som bolag. Utan det man kan göra i ett senare skede är att titta på en analys av CLV och titta på hur rabattsatser faktiskt bidrar till lojalitet hos sina konsumenter. Vissa bolag kommer säkert en höga rabattsatser bidra till en hög lojalitet på grund av att man har den typen av målgrupp eller kundgrupp. Vissa kommer högre rabattsatser egentligen bidra till att det blir engångskunder bara utav sådana. Och då kan man sätta en strategi kring det mer eller mindre. Men jag skulle vilja prata lite om så här best practice exempel och hur man faktiskt kan jobba med sitt CLV-del. Och hur man kan börja definiera den för att sätta en strategi kring hur man kan jobba vidare med den delen. Och egentligen ett väldigt första steg handlar om att definiera sina bästa kunder. Och lite som jag var inne på innan, kan ju mina bästa kunder vara de som alltid handlar på rabatt. Men det kan också vara en annan typ av målgrupp. Det kan till exempel vara ett visst ålderssegment, ett visst land som har högre lojalitet eller en viss typ av produktsegment som bidrar till högre lojalitet eller liknande. Så här, första steget är alltid att förstå vad har jag för typ av bästa kunder och vilka typer av kunder blir väldigt lojala för mig. Och när jag vet det, då kan jag börja jobba emot dem och faktiskt börja tänka kring hur kan jag jobba med kundanskaffningsstrategier för den här typen av kundgrupper. Och vi kanske har segmenterat ner det till att det är ett visst ålderssegment eller vad som helst.
Och då kan jag mer eller mindre anpassa mina kundanskaffningsstrategier. Så att jag på så sätt kan bli väldigt effektiv i min marknadsföring. Och istället för att bara jobba för att jobba efter kortsiktigt ROI eller ROAS, så kan jag bygga lojala kunder långsiktigt i min marknadsföring. Tredje steget är att titta på hur ofta är naturligt för en kund att köpa det vi faktiskt säljer. För då kan vi faktiskt skapa en strategi kring frekvensen av kundgruppen. Och vi har ju massa olika exempel där. Till exempel FMCG-varor, kanske matvaror eller apotek eller liknande. Där handlar det om att få kunderna att handla så ofta som bara möjligt. Och det kanske är en gång varannan vecka eller en gång i månaden. Och då kan jag anpassa min kundanskaffningsstrategi mot det. Och även min kommunikation i till exempel marketing automation eller CRM eller liknande. Men är det så att jag har en affär som kanske sällan köps varor, då måste jag anpassa min strategi mot det och kanske prata med kunden en gång per år eller en gång varannat år eller vad det nu kan vara för någonting egentligen. Och slutligen så måste det egentligen vara strategin kring att titta på vad kostar det att få en ny kund att köpa av mig och köpa av mig igen framförallt. Så mer eller mindre, hur lägger jag upp en budstrategi för nya kunder, nya lojala kunder, och hur vi lägger upp en budstrategi för att faktiskt få tillbaka dem och i vilken tidpunkt. Och här handlar det inte bara om liksom själva marknadsföringen, utan det handlar minst lika mycket om hur kan jag återaktivera kunderna och i vilken kanal ska jag göra det. Så här är fyra frågor som jag tycker är väldigt bra och väldigt bra liksom grundsynpunkt att börja här någonstans och börja fundera kring de här fyra. Ja, och då kommer vi in lite mer till, vad ska man säga, bidding-sektionen i det här webbinariet. Där jag kommer fördjupa mig lite mer hur CLV påverkar egentligen biddingen i annonsplattformarna. Och jag skulle vilja börja med att prata lite om ROAS-paradoxen. Och vi alla jagar ju att få en bra ROAS som möjligt, men det finns en risk att om man släpper budsystemen fria så letar ju de alltid efter den billigaste försäljningen. Och i värsta fall då så handlar det om egentligen att man säljer produkter med låg marginal. Det kan vara att det är lättare att sälja en produkt som är på rea. Om man tittar på Google Shopping till exempel, om man använder rea-begreppet så är det lättare att driva försäljning. Det kan också gå mot produkter som har en högre turgrad, och risken är också att man säljer mer till befintliga lågvärdekunder. Och då fastnar man någonstans i att man tar inte in rätt kunder i affären om man har ganska låga marginaler. Och då kan man ju fundera på hur ska man då hantera det här, och vi pratar lite om ROAS-evolutionen, och det klassiska begreppet ROAS är ju försäljningsintäkten genom annonskostnader. Och vad vi gillar att göra är att titta på hur kan man förfina den här beräkningen så att det värdet eller de värdena som man skickar till annonsplattformarna är relevanta ur den synpunkten att man faktiskt attraherar rätt kunder och inte bara skapar en transaktion. Och det första man ska göra är ju egentligen att jobba med en bruttovinst istället. Det vill säga att ta bort inköpskostnad, frakt, transaktionsavgifter och returer. Och här ser jag träffar ju kanske 50-60-tal bolag varje år. Och jag ser att det är ett antal företag som har börjat med att jobba med att skicka in bruttovinsten till annonsplattformarna och inte bara själva försäljningsintäkten. Och det här tycker jag är det första viktiga steget som man ska göra. För att det gör ju att man styr, att man ökar försäljning på de produkter som man har högre marginal på. Och man undviker att sälja produkter med väldigt låga marginaler. Ja, men det känns som en no-brainer om man inte redan har implementerat det. Sen såklart finns det också till exempel varumärken som har samma marginal på alla typer av produkter.
kanske inte får lika instant effekt av en sån här grej som en återförsäljare till exempel. Nej, precis. Och sen kan det ju vara vissa bolag har väldigt hög returgrad, till exempel kläder. Då kan det vara uppe till 30-40%. Då är ju returerna extremt relevanta. För annars kan det ju vara så att man egentligen attraherar kunder som returnerar ens produkter. Och de är ju väldigt olönsamma. Och det här har vi ju sett, Pelle, eller hur? Att ett antal bolag adresserar den här frågan och även stänger av kunder som har en osund returnivå. Ja, men verkligen. Och det här tycker jag är ett superbra exempel på hur man enkelt tittar på vart man ska skala sin e-handel. För här kan man snabbt se olika typer av annonsgrupper och man kan också väldigt snabbt se till exempel hur presterar olika länder mot varandra. Kan jag skala snabbare i Norge än Finland eller USA eller vad det nu kan vara. Så här är ett väldigt bra måttstock på hur man snabbt kan skala sin e-handel om man får till den här uppsättningen. Ja, och här finns det ju, det finns en del mjukvaror på marknaden som underlättar det här. Man kan också göra vissa saker direkt i liksom via Google Analytics och Google Ads för att få till det här. Men det är liksom en rekommendation egentligen att gör man inte det här idag så bör man försöka göra det imorgon. Nästa steg är ju egentligen då att man börjar ta hänsyn till Customer Lifetime Value. Och då handlar det egentligen om att man ska lägga på ett värde som är för kommande transaktioner. Och jag har skrivit x månader. Och anledningen till att jag har skrivit x månader handlar egentligen om att varje e-handel har ju sin unika tidsperiod mellan vad det är relevant för kunderna att köpa. Vissa kanske har att man köper en gång om året. Andra kanske har att man köper varje månad. Men poängen är egentligen här att när man har dragit bort alla kostnader så kan man också då lägga på ytterligare ett värde som manifesterar CLV. Och det gör ju då att om man då kan veta att vissa typer av kunder som till exempel köper vissa typer av produkter eller har ett visst typ av beteende med god sannolikhet har ett högre CLV än andra, då kan man ha med det värdet in i budsystemen. Och den sista delen som kanske är den mest komplicerade delen men dock väldigt viktiga delen, det är att man kan multiplicera det här med ett inkrementellt värde. Och med inkrementellt värde så menar jag egentligen när man gör annonsering, till exempel retargeting. Om man slutar med retargeting, hur mycket mindre minskar försäljningen med då? Alltså på marginalen, hur påverkar en annonsinsats? Och det vi ser är ju såklart att ju längre ner i funnen man är, ju sämre inkrementellt värde har en annonsinsats. Vilket gör att ibland så kan man titta på siffrorna och säga att det enda som jag får och fungerar riktigt bra är retargeting. Men om man skulle sluta med retargeting så kanske det är så att man säljer ganska mycket ändå. Här måste man jobba med att göra olika typer av tester där man jämför med att man visar annonser för en viss typ, för en del av målgruppen och inte för en annan. Det här är lite mer komplicerat och här behöver man nog investera ganska mycket tid och framförallt också en del pengar i plattformar för att kunna mäta det här. Men alla de här tre grejerna är viktiga. Sen skulle jag vilja introducera ett begrepp som heter cash multiplier. Och hårdraget är frågeställningen som man bör ställa sig är: vilken ROI vill du ha på nykundsanskaffning och hur snabbt vill du realisera den? Och lite för att visualisera det här så ser ni i diagrammet här att egentligen om man bara baserar värdet som man skickar tillbaka till annonsplattformarna på transaktionstillfället, då är sannolikheten att man bjuder för lågt. Och då fokuserar man ju mer på lönsamhet framför volym. Och jag vet inte om ni känner igen er ibland att man fastnar lite, man sätter ett ROAS-tal och sen så kommer man inte vidare. Man får inte tillräckligt stor volym. Och den andra är ju egentligen att risken är att man bjuder för högt. Det vill säga att man
man lägger på ett estimerat CLV som ligger lite för långt fram i tiden, vilket gör att under vägen så finns det en risk att man kör i diket, det vill säga man hinner inte realisera det här CLV-värdet. Så det viktiga är egentligen att fundera på var någonstans vill man ligga budmässigt, men absolut ta hänsyn till ett estimerat CLV. Har du något som du vill tillägga till den här sliden, Pelle? Nej, men jag tycker den här är skitbra. Den visar verkligen på vikten av att titta på sin strategi kring hur man ska jobba med kundanskaffning egentligen generellt. Och dels titta på hur långsiktigt kan vi se på det. Och sen dels titta på hur kan vi beräkna CLV:et och följa upp det. Jag tror absolut vanligast är att man köper väldigt mycket last-click-delar och man köper väldigt nära köpet, vilket blir egentligen att man bjuder lågt. Samtidigt för att bygga den långsiktiga lojaliteten så handlar det mycket om att hitta på en nivå där man faktiskt kan börja buda högre och hitta på sina lojala kunder på ett bättre sätt. Och då blir ju cash multipliern väldigt intressant långsiktigt. Här är en studie som ett företag som heter Crealytics som har gjort. Tesen var egentligen så här. Kan vi anskaffa kunder och sen lära dem att bli bra kunder? Eller ska vi fokusera på att anskaffa bra kunder från början? Och det man gjorde var egentligen att man utgick från en period som är 12 månader. Och i första exemplet där som ni ser, då mätte man värdet som man fick in från en kund från första ordern och 12 månader framåt. Så från första ordern och 12 månader framåt, vilket värde genererade den här kunden? Och med värde då så pratar man ju inte bara om omsättning utan om vinst egentligen, profit, för det är det som är relevant. I det andra scenariot som ni ser på nedre delen av den här sliden så mätte man från andra ordern och 12 månader framåt. Och resultatet var extremt tydligt att man genererade alltså 315% högre kundvärde mätt från andra ordern och 12 månader framåt jämfört med första ordern. Och på något sätt så är det såklart att får man kunden att köpa ytterligare en gång så har man ju gjort något rätt. Vid första orden kunden kan uppleva att det var bra service, det var snabb frakt, det var enkelt, alla de här sakerna som är uppskattat. Och nästa frågeställning som man kan ta runt det här då, är det så då att om man får in den första orden, ska man då bombardera de här kunderna med annonser? Är det annonser som får kunderna att ta andra orden? Och svar på den frågan, ja, till viss del är det ju det. Fast den största anledningen är ju snarare upplevelsen som kunden har fått. Så det viktigaste är att titta på till exempel NPS-score så att man ser att de kunder som köper av en är nöjda. Att man försöker få kunderna att skriva recensioner på produkterna. Och jobba med att ha en världsklass nivå på sin kundservice snarare än att öka frekvensen på annonseringen. Har du något som du vill tillägga, Pelle, här? Nej, jag håller helt med dig, Martin. Jag tycker den här är så jäkla intressant. Och det är också, det här tycker jag vi har sett hos jättemånga bolag, att man har en väldigt hög drop-off från första köpet till andra köpet. Men får man väl kunden att handla en andra gång så är drop-offen väldigt, väldigt låg framöver. Det vill säga att man har skapat en lojal kund mer eller mindre. Sen är det inte samma för alla bolag såklart. Men den här studien tycker jag liksom verkligen sätter pricken över i-et. Och det jag tycker är värt att nämna egentligen är att fundera kring sin strategi kring dels här, hur levererar vi en sjukt bra upplevelse vid första köpet? För vi vet att det är så pass viktigt. Och den andra delen är, hur skapar vi faktiskt ett incitament till kunden att göra ett andra köp? Och jag tror inte att det bara behöver handla om marketing. Och jag tror inte bara behöver handla om första upplevelsen. Utan jag tror också att man kan göra med enkla medel. Kan få kunden att handla en andra gång. Och på så sätt bli lojal och sen fortsätta handla framöver. Och det kan vara till exempel att man sätter upp en jäkligt vass marketing automation snurra
för att få dem att liksom återaktivera. Det kan vara att man gör någonting väldigt liksom annorlunda, tänker jag, utanför boxen. Kanske skickar ett brev hem till kunden som har handlat en gång och egentligen återaktiverar den på så sätt, så att man får uppmärksamhet på något annat sätt än den gamla traditionella vägen, eller vad man ska kalla det. Nu är det sjukt, den traditionella vägen nu är nästan så här remarketing på Facebook eller jaga på Google Ads. så att brev blir nästan någonting personligt nu. Men en tredje del, liksom, det jag tycker är jätteviktigt här, det är egentligen att just så här, titta på den strategin och hur man kan göra den delen. Och några som jag tycker har gjort det jäkligt bra, det är servera. Då man faktiskt, första köpet är en stekpanna. Då får jag, efter mitt första köp, får jag mail ifrån Servera som säger: så här vårdar du din stekpanna. Och det får ju mig att bli intresserad utav liksom Servera som bolag. Och på så sätt kan aktivera en andra order. På grund av att jag får information, de lär mig och de inspirerar mig. Och då kan jag också få det. Så det behöver inte bara vara förknippat till en supersnygg förpackning som kommer och att jag får en enorm bra upplevelse när jag mottar paketet, utan det kan också vara vad som händer härnäst, typ att man får mer information eller att de uppmärksammar mitt köp eller vad det kan vara för någonting. Sen tycker jag självklart att det finns jättebra exempel på sådana som gör det väldigt bra i första orden, och Skin City gör det fantastiskt fint med sina förpackningar. Man får en väldigt bra upplevelse när man öppnar, det spelar till en emotionellt, det luktar gott och hela den delen, och det kan ju också såklart bidra till att man snabbare lägger andra orden. Det här är ju kanske min favoritslide utav alla. Och det jag tycker är liksom spännande med CLV och när man faktiskt börjar djupgräva i det, det är att CLV för mig, om man bara har ett CLV-värde, säg typ så här, ja men min kund är värd 1000 spänn. Det säger ju mig i princip ingenting, förutom att jag vet ungefär vad en kund är värd. Det jag vill veta är ju, vad är det som påverkar mitt CLV-värde? Det vill säga, vad är det som gör att min kund blir lojal? Och ett exempel kan vara att, om man tittar på fashion som en typ av segment, så tittar vi på, okej, vilken typ av produkt är det som bygger kundlojalitet? Det vill säga, kan jag se ett visst produktsegment som gör att om kunden handlar det som ett första köp, då blir kunden lojal. Ta något exempel med till exempel mina basic t-shirts. De bygger en lojalitet, för att då vet jag att du kommer komma tillbaka och handla basic t-shirts igen och igen och igen. Och om man då kan liksom analysera fram och förstå vilken typ av produktsegment är det som bygger väldigt lojala kunder, ja, men då kan ju det speglas in i hela bolaget. Så mer eller mindre det innebär att, okej, då måste vi säkerställa att den här produkten eller produktsegmentet alltid finns på lager. För vi kan ju inte stå utan lager på de produkter som faktiskt bygger kundlojalitet. Vi måste säkerställa att vi marknadsför oss på dem. Och då kanske det mer handlar om så här, okej, vi kanske kan ta en högre kursmodell på dem. Eller en lägre ROAS, för vi vet att även ifall vi inte tjänar någonting på första köpet, så kommer vi bygga en lojal kund som kommer återkomma till oss 5, 10, 15 gånger. Och då kan vi betala mycket mer för den första gången. Så egentligen ett CLV-analys och ett förstå CLV-värdet handlar för mig inte bara om att få fram en siffra, utan det handlar minst lika mycket eller mycket mer om att förstå vad är det som faktiskt påverkar den siffran. Och liksom produktsegment är en del. Det kan vara liksom olika typer av kategorier, det kan vara ålderssegment, det kan vara geografiska segment, eller det kan vara intressen eller vad som helst. Så kan jag förstå mer eller mindre alla de här delarna och på så sätt märka ut den perfekta kunden och vad det är som bidrar till att faktiskt den blir lojal. Då har jag kommit väldigt, väldigt långt i liksom CLV-resan och jag börjar också förstå hur jag bygger lojala kunder. Och ett jättebra exempel på hur man kan göra CLV-analys och förstå vad det är som bygger lojalitet, det är att man tittar på till exempel rabattsatser. Hur påverkar olika typer av rabattsatser lojaliteten hos mina kunder? Jag började i liksom sektionen att prata om inte sport som körde 30% på allt. Det jag skulle vilja gjort är titta väldigt mycket på, okej, om jag kör 50% på hela mitt sortiment, kommer de kunderna också tillbaka till mig och blir de lojala?
Och det är ett jättebra exempel på någonting man kan börja med att analysera. Och sen självklart börja titta på vilka typer av produkter är det som bygger lojalitet. Och det kan till och med vara så att man landar i att shit, då måste vi ha fler produkter i det produktsegmentet. För det är här vi bygger lojalitet hos våra kunder. Hur brukar du tänka, Martin? Ja, men jag tycker att det är väldigt intressanta synpunkter. Och där kommer ju liksom begreppet merchandising in. Och jag menar, merchandising var någon som sa att så här, sök handlar om att visa upp det folk vill ha. Och merchandising handlar om att visa upp det man vill sälja. Och det finns ju en sanning i det. Men det som är viktigt med merchandising är ju då liksom, om man vet att till exempel vissa varumärken eller vissa typer av produkter driver ett lifetime value, så får ju det en väldigt långsiktig bra konsekvens på affären. Och då bör man ju ta med det. Kanske inte bara vilka produkter det är som säljer mest idag. Och här tror jag att det finns utrymme för förbättring faktiskt, i alla fall. Med kunder som jag har varit ute och träffat så är det inte så många som är som jobbar med merchandising utifrån ett CLV-perspektiv. Och det är väl för att det kanske är, det är klart att det är svårare och man måste ha mer, jobba mer med first party data för att hantera det. Men jag tror att det kommer vara väldigt viktigt för e-handlarna för att nå en bra lönsamhet. Ja, men jag håller med dig, och det är också därför jag menar på att CLV är ju någonting som ska byggas in i hela organisationen. Alla ska jobba emot det. Det är merchandising, det är marketing, det är inköp, det är sourcing, alltså you name it. Så att det tror jag kommer vi se väldigt mycket framöver. Och precis som du säger, det är många fortfarande som jobbar på det här och kanske inte har kommit hela vägen. Så det ska bli kul att följa hur utvecklingen går framöver. Okej. Så vad om vi ska ge lite råd här, Pelle, så har vi fem grejer här som vi skulle vilja skicka med er. Och den första är egentligen ur ett BDIC-perspektiv, och det här ser vi på BIT många gånger, att vi ser att fler och fler kunder går över på en flexibel budget. Och det här tror jag kommer bli än viktigare. För när man jobbar med biddingen så behöver man snarare driva den utifrån ett antal uppsatta KPI:er. Och jag brukar säga så här, sälj till dem som vill köpa, se gärna till att du får in rätt köpare. Många gånger om man har en alltför strikt och fast budget så fastnar man någonstans i att någon har bestämt vid ett tillfälle vilken budget man ska ha. Och sen så försöker man göra den bästa av den budgeten, snarare att man sätter sig ner och funderar på vad är det som driver kortsiktig försäljning och vad är det som driver långsiktigt värde. Hur balanserar vi de här två? Hur ser vi till att vi har en okej cashflow men också att vi får in rätt typ av kunder? Ja, och det känns ju som en no-brainer. Men vi ska inte tvinga på folk att handla idag bara eftersom vi har satt en budget över att vi ska lägga en viss peng på marknadsföring idag. Utan då är det mycket bättre att vi lägger den pengen imorgon om det är då kunderna vill handla. Eller nästa vecka, eller you name it. För det känns sunt. Ja, och sen är det ju, jag gissar att ni, det här ordet first party data har ni blivit bombarderade med här. Men det är så extremt viktigt. Och det är ju så att ska man jobba effektivt med CLV så måste man mäta det på individnivå. Det vill säga man måste veta vad har Pelle för CLV, vad har Pelle köpt för produkter, hur agerar Pelle på sajten versus Martin. Så den delen är ju jätteviktig. Nummer tre är förutspå sannolikheten att konvertera. Och här börjar vi se att jag menar, algoritmerna utvecklas, de blir bättre hela tiden. Och med all den informationen som man har att jobba med så är det inte så svårt att jämföra en kunds beteende på sajten med en annan kund som har konverterat. Och sen så kan man beräkna en, även om den andra kunden inte konverterar så kan man beräkna en sannolikhet att den konverterar. Och det här tror vi kommer att vara lite av nyckeln av att kunna jobba effektivare med budgivningen också. Sen såklart automatiskt segmentera och synka kunddata med annonsplattformarna. Och just ordet automatiskt där tror jag är jätteviktigt, för att ibland så ser man att man jobbar med att ladda upp, ja men vi har laddat upp
våra bästa kunder. Vi gör det var tredje vecka. Men det kommer inte räcka, utan man måste se till att man kan synka det här gärna på daglig basis. Och den femte då är såklart att om man då vet mer om sina kunder, så ska man ju utnyttja plattformarnas algoritm för att hitta fler av dina bästa kunder. Det är ju så att Facebook och Google är ju extremt duktiga på att hitta människor som är lika en stor grupp människor. Och när man väl har koll på till exempel vilka sina 20 bästa kunder är, och synka det mot annonsplattformarna och titta på performancen mot de grupperna kontra andra grupper, så kan det vara lite utav en ögonöppnare. Avslutningsvis här, innan vi går in på frågor och funderingar. Och by the way, har ni frågor och tankar, så får ni jättegärna skriva det i chatten, så ska vi försöka besvara dem efter bästa förmåga. Men vi tänkte skicka med några tips här på liksom, också verktyg som man kan jobba med här. Och här är egentligen tre verktyg där jag egentligen rangordnat dem efter investeringsnivån. Och ett verktyg som heter Reveal, som i grunden så är det en RFM. Analysverktyg. Och RFM betyder ju recency, frequency och monetary. Där kan man ganska enkelt titta på sin kunddatabas och identifiera vilka sina bästa kunder är, och även synka det mot annonsplattformarna. Nästa exempel är Igloo, som är business intelligence for e-commerce. Som egentligen bygger vidare på Reveal och är mycket mer sofistikerad. Där kan man titta väldigt mycket mer till exempel på det Pelle var inne på. Vilka produkter är det som driver CLV? Vilka produkter är det som skapar upsell och sådana saker? Så det är snäppet mer avancerat. Och längst till höger då så är det Exponea som är en customer data platform. Och den håller ju koll på all information som kan hänföras till en specifik användare. Och det som är intressant där är också att den sparar anonyma användare och sparar då till exempel device ID eller olika typer av liksom identifierbara IDs. Och sen när kunden blir kund, då syr den ihop den här datan med den anonyma datan som den hade tidigare. Och Exponea är ett ganska omfattande verktyg och därmed också en ganska stor investering. Men där kan man göra ganska intressanta till exempel predictions på vilka är det som har sannolikhet att köpa inom 7 dagar. Och man kan göra väldigt avancerade market automation baserat till exempel på CLV. Och vi fick en fråga här från Jeanette. Vad kostar de här verktygen? Och man kan väl säga att Reveal ligger väl kanske på från $300 per månad. Glue är man uppe kanske på mellan 1000 och $3000. Och Exponea så är man nog uppe på, skulle jag säga, ska jag bara räkna efter. Där är det ungefär $3000-4000 per månad, beroende på hur stor kunddatabas man har och så vidare, såklart. Har du någonting som du vill tillföra runt verktygen där, Pella? Har du någon erfarenhet av att jobba med verktyg i den här i CLV-arbetet? Ja, men absolut. Jag tycker superintressant och bra rekommendation på verktyg. Jag tror att det finns mycket nytta av de här. Jag har jobbat med flera och jag tycker att de är absolut värda att se på och fundera kring. Sen handlar det i grunden på att få till sin egen data och liksom börja förstå den och se så att man har allting upptaggat korrekt och hela den delen. Och det är väl kanske snarare där jag har sett utmaningen i organisationer, att man kan inte få fram riktigt korrekt CLV-värden. Man har inte all data sparad på ett
ställe, utan behöver liksom bygga ihop olika typer av delar för att kunna mappa ut vad är det faktiskt som bringar olika delar i CLV-värde. Och då får man göra någon typ av data lake upp i något Power BI-system eller liknande och börja göra analysen där själv först. Så att det finns mycket man kan göra. Ja. Vi fick en fråga här från Sofia också runt verktygen, men det känns att de passar lite större företag. Ja, Exponea är ju för lite större. Där behöver man ju komma upp i en dels en volym i antal kunder, men också en volym i spend i kanalerna såklart, för att då får du ju mer utväxling. Men jag skulle säga att ett verktyg som Reveal, att investera ett par tusen i månaden på att få koll på vilka är ens bästa kunder och hur hittar man mer. Det är enligt min erfarenhet ett ganska lönsamt sätt att approchera det här. För just den frågeställningen brukar jag ta med mig ibland och ställa till de företag jag är ute och träffar. Vilka är era bästa kunder? Och då brukar man ofta ha någon form av persona som man någonstans har tagit fram vid något tillfälle. Men det jag önskar är att svaret är, ja, jag var inne och tittade igår och då såg jag att mina 20 bästa kunder, de består av det här och de har ett CLV som är så här och de har en köpfrekvens som är så här. Så att, jag tror att det faktiskt som Reveal kan man börja med ganska snabbt faktiskt. Och det gäller egentligen bara att koppla på den datan som man redan har och det hjälper dem till med. Ja, jag håller helt med dig. Och det finns ju så här lite enkla steg man kan ta eftersom man inte vill göra någon investering överhuvudtaget. Till exempel kör man Klarna så kan man ju få en rapport ifrån Klarna som säger egentligen hur många kunder handlar en gång, två gånger, tre gånger. Hur ser drop-offen ut därifrån? Och på så sätt börja titta vart någonstans är det ska jag ska göra insatser. Är det mellan en kund handlar första gången till andra gången? Eller har jag högre drop-off senare i tratten? Andra delar man kan göra är att försöka göra någon egen analys utifrån den data man har i sitt e-handelssystem och liknande. Det finns ju små grejer man kan göra ändå. Nu ska vi se, nu har vi ytterligare en fråga här från Sofia. Ska vi se. Vill du snacka i oss, Martin? Ja, jag har inte så här data. Jag ser det liksom i frågan där så handlar det om så här, vad ser vi hos våra kunder? Och det är kanske lite tidigt och jag sitter inte riktigt på den datan. Men det som är väldigt tydligt är ju någonstans att vikten av att investera i first party data har ju ökat ännu mer i och med det här. Och min filosofi, jag följer mycket så här techbloggar och sådana saker och liksom försöker förstå det här. Så tycker jag nog ändå så här att det Apple har gjort är att de har ju gett kunderna makt att bestämma över sin egen data, vilket jag tycker i grund och botten är bra. Och sen så gäller det bara för oss att det är lite nya spelregler. Och dessutom så finns det en intressant paradox med det här att man släpper all data till Facebook. För att det är ju faktiskt så att när man har Facebook-pixeln så registrerar ju den allting vad som händer på sajten. Och hårdraget så kan ju era konkurrenter köpa den målgruppen också. För Facebook har ju all den här datan och tillgängliggör den för alla annonsörer. Och här tror jag är en liten ögonöppnare för alla e-handlare egentligen, där man liksom måste ställa sig frågan vilken data kan vi generera och hur kan vi ta ägandeskap för den datan? Och då kommer ju cookie ha mindre påverkan om du till exempel skickar in conversions direkt till Facebook utan cookie. Jag håller med. Och det tydligaste teknologi jag sett, generellt har vi inte sett att det påverkar jättemycket än så länge, det kommer att göra. Men det som absolut blir viktigast långsiktigt nu är självklart liksom lojalitet som vi har varit inne på här. Men också sätta upp en jäkligt vass strategi kring hur man återaktiverar kunder och pratar med dem i andra kanaler. Så kan vi vara sjukt vassa på marketing automation? Kan vi vinna racet inom CRM, kundlojalitet och lojalitetsklubbar? Det ser vi
kommer vara en avgörande vikt framöver. Och det är egentligen två delar. Ena handlar ju om att hur börjar vi kommunicera med kunden nu när e-mail-delen börjar tappas ur, det vill säga färre öppnar e-mail och färre går igenom e-mail-kanalen. Hur egentligen hanterar vi det? Och sen hur får vi in fler i vår lojalitetsnurra? Så det kommer bli väldigt viktigt långsiktigt nu. Och med de orden, Pelle, så tror jag att vi ska tacka för oss. Vi är väldigt, väldigt glada över att ni har avsatt er värdefulla tid och lyssna på oss. Och jag hoppas att ni har fått ett och annat tips här. Såklart, vill ni prata mer om det här så är det bara att reach out till oss. Vi finns ju på LinkedIn och vi finns ju på Beat och OmniArk. Så Pelle, vi önskar alla en riktigt härlig dag, eller hur? Verkligen. Tack så hemskt mycket allihopa och kul att ni tittade in. Ha det så gott. Hej då. Hej då.